2005 slog Black Diamond upp dörrarna i staden Kalmar. Ett beslut som antingen fick bära eller brista, säger ägaren Jens Olsson. Nu, drygt 6 år senare, kan man konstatera att det har burit ända fram till priser och en växande kundkrets. Men för Jens är att vara tatuerare mer än bara ett yrke. Jag tycker ju att det är en livsstil. Man äter, skiter och sover tatueringar. Jag gör det i alla fall. Jag fortsätter ju jobba när jag kommer hem på kvällarna. Så går man ju igenom sånt som tillhör jobbet, tycker jag. Det är att svara på mejl och man måste rita och greja innan, liksom ifall man ligger efter med skisser och sånt där. Så att det tar väldigt stor plats i mitt liv. För några veckor sedan vann Jens både silver och brons på en tatuerarmässa i Växjö. Trots den hårda konkurrensen kom den här tatueringen på en tredje plats. Alltså jag dras ju lite mer till det här mörka, lite realistiska, det som inte är sådär cupcakes och karameller och sånt där som en del tjejer har. Och det är inte jag, utan jag gillar det här lite som folk får att titta till lite och tycker att ja, men det där passar henne liksom. Jag vet inte, jag tycker det är coolt. Hon kom in här, bokade tid, och så sa hon så här, jag har tatuerat henne innan faktiskt, men hon sa det att du får göra precis vad du vill, bara vi kan tävla med den. Och sen vill jag ha det och det och det, sa hon då. Det är lite dödskallar, det ska vara rätt tjejigt men ändå rätt hårt så att säga. Så jag ritar upp armen på frihand faktiskt. Tur var väl det att Jens bejakade sin konstnärliga sida till slut. Jag har ju jobbat som snickare och murare och sånt innan liksom, och jag kände ju att det här är ju ingenting för mig alltså. Sen när man jobbar med detta på heltid så då har man ju hittat rätt. Så att det betyder ju liksom, det är ju mitt liv. Sån är jag.